Arne på plats på färjan mot Gotland. Försäsongsturnering väntar, men en hel del matcher och också en hel del träningar. Hur ser du på dagarna som framför oss? Men både svinkul att vara med, komma upp som grupp med grabbarna och även få spela lite matcher och sådär. Så det ska bli riktigt kul. Och som sagt, Gotland som väntar på oss. Har du spelat hockey där någon gång tidigare? Nej, jag har bara varit där som liten liksom, på semester. Så att, det ska bli kul att blanda lite nytta med nöjer. Någon sån här medeltidsvecka har jag gjort. Så att jag kan inte säga att jag har varit där för mycket. Men det ska bli kul att åka dit och se det nu i lite mer vuxen ålder. Det blir en lite längre och framförallt lite mer annorlunda resa. Vad gör man under tiden? Hur fördriver man tiden och hur kopplar man av? Nej, men vi ska ändå spela några matcher och träna och sådär. Så det blir lite att man måste vila, men ändå liksom, någon middag och någon promenad vill man ändå bränna av också. Liksom, det är viktigt både som kom upp som grupp. Folk man hänger mer med och mindre med, alla ska hänga med alla. Och liksom, det jag tror är 50% av resan då. Och inte bara hockey, men självklart det också. Så att, en blandning. Ja, på färjan då, hur får man tiden att gå? Nej, men det är nog mycket. Vissa spelar kort och vissa står och dricker vatten i kafeterian. Så där, det är allt möjligt. De flesta vill nog bara komma fram till. Snart är det alltså landgång i Visby, en intensiv helg som väntar med en hel del matcher. Vad har du för förväntningar på den här resan? Nej, men vi vill ändå ta steg framåt hela tiden. Vi tycker ändå gjorde en bra första match. Det är klart, första match är alltid en första match, men jag tycker ändå såg bra ut. Och vi vill ju kolla mycket video från den matchen och även från träningarna i veckan. Så att ta steg hela tiden här som grupp och bli bättre och bättre inför seriepremiären sen i september. Det här är här borta. Vi har ju myggnät och... Myggnät och... Lauter. Och gemensamt sältsäck. Och så en sån lyslampa. Okay. Lyslampa har vi med. Fagge, huvudbyggnad. Jag måste ha en lyslampa. Pannlampa på. Om det är skit. Jag åker på plats i Visby på Gotland och första träningspasset är gjort. Vad kan du berätta om det här passet? Vad var det vi gjorde? En helt vanlig träning. Skön is. Härligt att komma in i kylan. Det var en varm dag. Så det var en... Grabbarna var, det var som kalva på grönbete. Det gick fort idag. Idag kom ytterligare en spelare. Välkommen Alexander. Tack. Och nytt ansikte rätt inne i truppen med hit på resan, Alexander Ytterell. Dina första liksom, reflektioner och tankar kring honom? Ganska bra koll på Alexander sen tidigare också, men inte varit så nära någon gång. Så att, en lugn, trygg person som var väldigt, väldigt sugen att spela för Djurgården. Och det värmde ju att höra naturligtvis. Så att, det första på isen, han har ju varit på isen en del, så att det kändes lugn och trygg med på ett sätt. Det blir spännande att följa. Ispasset blir liksom någonstans en fortsättning på en redan intensiv dag med resa hit och början på helgen med massa matcher och träningar. Vad går du och tränarteamet in med för förväntningar på den här helgen? Att vi fortsätter precis med det vi håller på med. Vi är väldigt noggrann med att vi ska ta allting etappvis här och göra rätt saker. Och jag tycker att vi är bra på det på ett bra sätt och vi är noggranna i det vi gör och det tänker vi fortsätta vara. Så att vi kommer säkert att ha lite andra tankar efter både efter första matchen men också efter andra matchen. Men vi har en plan som vi följer och det ska vi fortsätta göra. Och isträningar och matcher och resultat är en sak om man kollar bortom det sportsliga och när helgen kommer iväg med hela gruppen och får spendera 4 dagar tillsammans. Vad betyder det? Ja, men det kanske är det som är det stora värdet i det, att komma från Stockholm i all ära, världens bästa stad, men komma upp därifrån och
få jobba med gruppen och vara tillsammans. Ingen ska någonstans, utan vi får en helg tillsammans. Det är klart av stor betydelse. Vi har två sådana resor på försäsongen, varav det här är den första. Så att den har väldigt stor betydelse. Linus Andersson är målskytten. Då är den här matchen över. Djurgården besegrar Visby Roma med 1-5. Skönt att vinna igen, boys. Gör vi det här igen imorgon. Fyrföljligt lever för stegen. Lever hipp hipp! Bra! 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 Ja, John. Seger med 5-1 här ikväll mot Visby. Hur summerar man matchen? Jag tycker vi spelar bra. Vi gör en bra match. Och framförallt vi tar steg och sätter spelet bättre än vad vi gjorde matchen innan. Och väl det lite försäsongen handlar om. Bli bättre och bättre, sätta systemet bra och spela på rätt sätt som vi vill spela sen när pucken släpps i september. Om man ser att det var en målmässig rivstart så är väl inte helt fel ute? Nej, det var bra utdelning där i början. Det var det, absolut. Och en som fick utdelning var ju du. Första kassen nu sen återkomsten. Hur kändes det att se pucken gå in? Ja, men det är alltid kul att göra mål. Och det är kul att göra mål för Djurgården, i Djurgårdens tröjan igen också. Så det är alltid kul. Du var inne på det tidigare liksom att steg i rätt riktning. Om vi jämför matchen mot Almtuna för lite drygt en vecka sedan, vad framförallt är det som vi känner att har gått framåt sedan dess? Jag tycker kanske mer framförallt spelsystemet, där vi spelar lite mer i systemet. Och det är väl det man försöker få att sitta till säsongen börjar. Men också spela bra med pucken då, tycker jag. Det kan bli lite bättre, och det är lite fortfarande att vi kanske tappar pucken på fel ställe, så som det ofta är på försäsongen. Men man ska också testa gränserna på första gången, testa grejer, så jag tycker det ser bra ut. Och fick fira lite med Djurgårdssupporterna. Kul såklart, förstår jag. Ja, grymt kul. Det blir en extra krydda att ha dem här, och det var bra ljudnivå, så han får tacka för stödet då, att de var här. Det var grymt.
Imorgon är ni fight Frölunda om inte alls många timmar. Ni har släppt 15-0. Hur kommer perioden fram till dess ut? Ja, det är väl bara återhämtning. Alltid försöka få i sig mycket vätska, mycket mat och försöka vila. Så är det ganska snart ändå match, så det är bara att ladda om. Alla här inne förutom en person vet ju att vi har skrapat ihop till en liten present till våran kära kollega Johan Kellerstam. Oj, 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 oj. Här och så ska vi kolla på en liten film och sen ska jag prata igen. Vi börjar så, 40-säsongen. Ja, Keller. 40 säsonger i Djurgårdens IF, om vi börjar där. Hur är det att få uppleva den här milstolpen? Ja, den är ju, när man tänker efter 40 år, det är ju jäkla lång tid, men ja, den är ju magiskt, alltså så mycket man har fått varit med om och representera Djurgården och träffa så mycket ledare och spelare nu när man tänker tillbaka. Så att, ja, 40 år, det är häftigt. Jag trodde inte att man skulle hålla på så länge, men min passion och mitt stora Djurgårdshjärta har hållit mig kvar, plus att det finns ett driv i mig hela tiden att inte, alltså man vill utvecklas även fast man är så länge i ett och samma jobb, så att säga. Så att drivkraften finns där. Men det är häftigt, 40 år är häftigt. Och hur började allting en gång i tiden, om vi backar bandet? Ja, det är ju min storebror som var lite drivande i den här businessen. Han spelade ju en gång i tiden också i Djurgården, min storebror. Slutade spela och fick en förfrågan att ta över Djurgårdens ungdomssektion, materialet där. Då spelade jag själv i Djurgårdens 64, så att jag hade inga tankar på att bli någon materialare då. Men då började han lite grann och det var ju en liten familjegrej där vi hjälpte honom och sådär och satte igång. Och sen så år två så fick Djurgårdens junior ny som min bror, så att de plockade upp honom och då tog min mor över junior, eller ungdomssektionen, medan min bror började på juniorerna. Och då började väl mitt, jag ska inte säga intresse, men jag hängde lite med brorsan ibland och hjälpte honom och sådär, men då spelade jag fortfarande hockey själv. Ja, 1982 blev jag första säsongen i herrlaget. Ja, jag höll ju, ja precis, jag fick nosa lite på A-laget 82, säsongen 82-83, när juniorernas säsong var över och liksom slutspelet drog igång, då lyfte Borken upp mig, så jag var ju med i hela slutspelet och lite innan också och hjälpte brorsan med A-laget där, så det var ju guld direkt nere i Göteborg, slog vi Färjestad, 18 bast var man. Satte ribban direkt? Jajamän. Om man kollar på Djurgårdens IF som förening, vad den kommit att bli för dig? Vad står den för enligt dig? Det är ganska, för mig är det ganska såklart. Jag kom in i Djurgårdens förening, faktiskt fotbollen först. Jag började spela fotboll 1975. Och hockeyn kom jag in i Djurgården 77, tror jag. Och sen då har jag jobbat med materialet och allt. Men för mig är det såklart vad Djurgården står för. Det är en vinnarmentalitet. Man vill vinna mästerskap. Och det är nummer ett för mig. Sen är Djurgården, ja det är bara att titta på hur många troféer vi har i olika idrotter. Det är ingen klubb som är i närheten. Och det är vad Djurgården står för. Jag tror att det finns en vinnarmentalitet i den här föreningen. Och utifrån din roll, hur kan du förmedla den och liksom den historik du har med dig från att vara med i vinnande lag i många olika konstellationer? Jag tror att, alltså, som en materialare så gäller det att man har lite fingertoppkänsla så där, i en grupp. Det vi kan göra, det är att se till att killarna bara kan fokusera sig på det de ska göra på isen. De ska inte vara oroliga för att något material är fel eller slipning är fel eller någonting. Sen ska vi ha, tycker jag, en ganska låg profil. Inte skrika och gapa för mycket, men man ska vara som en liten, så här, ja, liten psykolog. Man har ju träffat rätt mycket spelare genom åren och man känner av, man läser av dem. Mår de bra, mår de dåligt? Så att man kan vara lite så där, liten hustomte så där, går och snacka lite med dem. Men det gäller att ha lite fingertoppkänsla när man ska gå in och inte gå in. Så att, men man är ju en i teamet, så är det.
Det är ju ett ledarteam, det är en resa. Varje år är en resa man gör. Från dag ett. Och det finns ju mål, det är som jag sa, det är en vinnarkultur. Djurgården vill vinna och just den där resan är jävligt rolig att vara med på. Framförallt när man går så långt som möjligt också och får lyfta en buckla. Den är magisk, den känslan. Det snackas så mycket om att kliva ut på HVC is och spela inför publiken. Hur är det att vara en del av båset och stå där under matchen? Kan du beskriva den upplevelsen? Ja, det är ju fantastiskt. Det är klart att det finns matcher som det är lite mindre publik, men man har ju fått uppleva fantastiska matcher med publiken och man får ju gåshud när man står där. Jag kom in, alltså Hovet är ju mitt andra hem, så är det ju. 75 tror jag var inne första gången och spelade min första Sankt Erikscupsfinal en gång i tiden. Och det där taket och allting och publiken, det är svårt att beskriva, men man har fått varit med om fantastiska upplevelser på Hovet, helt klart. Nu sitter vi på Gotland, försäsongsturnering, nytt lagbygge, ny säsong som ska börja. Vad har du för förväntningar på den resan som vi har framför oss? Den kommer bli tuff, självklart. Vi har ett lag, helt klart, som ska gå upp. Det är väl några pusselbitar som saknas i nuläget, men det kommer bli en tuff resa för oss. Varenda lag som vi kommer möta vill göra sin bästa match, så är det. Så att en viktig, ruskigt viktig säsong för Djurgårds historia, tror jag. Så att det gäller att gilla det här läget och ha en skalle för att ta sig upp. Så att det är spännande. Viktig. Och det är ett skönt gäng att jobba med. Fantastisk karaktär. Så att jag ser fram emot säsongen och jag hoppas att den kommer gå väl ut också, självklart. När försäsongsturneringen i Visby är avslutad, stor fråga såklart, men hur summerar du den? Om man bortser från bottennappet idag så tycker jag ändå att sammantaget hade varit ett par dagar väldigt bra för gruppen. Komma ner hit, vara samlade, killarna får bra chans att umgås på ett lite annorlunda sätt. Vi har fått träna, varit i en fantastisk miljö. Så att sammantaget jättebra. Tråkigt med matchen idag bara. Matchen är en sak, det är 120 minuter den här helgen. Men totalt sett så är det ju 3 dygn som vi har spenderat tillsammans här. Utifrån det sociala och att komma iväg som en grupp. Vad tar du med dig från den här resan? Men det som jag sa tidigare, att det har varit jättebra dagar här med både gruppen för spelarna men också oss ledare. Att få umgås och prata och jobba ihop oss som team, så att jag är jättenöjd.